Hej hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt här på min kanal. Jajamän, så är det faktiskt. Nej! Jo! Jag håller på att fånga en swiper här. Men var är ni någonstans? Jag har ingen säng här borta. Buckaball! Har du ingen säng? Nej. Välkomna in i fighten, det här är en swiper! Vad var det för level på den? 55 va? Jajamän, det ser du. Jag capturar den! Capturar den! Jag capturar den! Nice! Very, very nice! Jag funderar på om jag ska visa folket hur den ser ut, rackaren. Jajamän, du hörde mig rätt. Han de inte ser det. Nej, den syndes inte i bild så att säga. Du simmar i bild. Kai! Åke! Var det inte Kai? Kai heter han. Jag har ingen aning. Du, vi ska avsluta ett litet fenomen som vi startade i förra avsnittet på Svartis kanal. Ett fenomen? Ett litet fenomen. Mm. Ja, ett fenomen. Ett litet fenomen. Vad ska du, Softis? Bara följde efter Whippet. Jaha, är han också dit? Nej, men vad fan, jag springer bort till EU. Ja, det är fel. Ja, det var det. Fel håll. Jag tror han skulle titta på sin orm. Jag ska titta på min swiper. Level 55 var det på den lilla rackaren, så det var vi, ganska okej. Vi måste fixa ordning i en ny kycklingfarm, för maten börjar tryta. Ja. Det skulle vi verkligen behöva göra. Vi ska göra klart den här arenan så vi inte blev riktigt klara med sist. Ja, det också. Men vi har ju helskottat så mycket med potatis och dock. Potatis. Ja, det har vi visserligen. Vi behöver ju inte vara helt utan. Behöver vi länsa någon sorts... vänta nu, vit ull. Vart får vi... Vänta, jag skulle visa min swiper först och främst. Ja. Ska vi se. Och... bam! Oh, vad fin du är! Vad är det för storlek på din orm? Den är stor som fan är den. Mm. Har du sett den bakom Konsum? Stor som fan, broder. Kolla på den, vad det är. Jag kan kolla på den. Den ser. Den ser stor ut, eller hur? Mm. Vänta då. Ska jag se. Vi står här själva och kollar på ormen. Den är giant, står det. Ah. Jag ser inget. I got a giant snake, man. Kolla. Vad är det där? Swiper. Ja. Kom tillbaka nu, vilken liten Starly jag hitta! Starly. Det var vilken liten Starly jag hitta! Starly. Nej, nu slås den. Kom här. Är det inte de som har sån här självmords-move? Stalarna? Hur tar man en screenshot av min swiper? Så, nu fick jag ett screenshot. Jag tror den glitchade in i något block. Jaha. Ska vi ha klart den där gången? Vet inte om vi behöver rensa någon by faktiskt. Nej. Jag vet inte hur mycket vi har kvar. Nu sticker vi. Ja, vi skulle ju... Hade vi haft... Vein miner så. Vein miner? Ja, nu har vi inte det. Nej, vi har inte vein miner. Det har vi faktiskt inte, Softies. Nej, vi kanske skulle ha det till nästa gång. Ja. Till nästa kanske. Gång kanske. Ja. Den är ju väldigt farlig också. Vet du vad jag... apropå Pixelmon. Så nära relaterat till Pixelmon är ju... Pokémon. Jag hittade en Tangela förut. Det gjorde du, ja. Ja, den var ute och gick här på gatan. Var det din första, eller? Nej, min andra. De Jaha. Är ju skitovanliga här i Strömstad. Rare. Skulle man kunna säga. Ja. Rare bike. Grön ska vara ner här. Är ni tillbaka där borta, eller? Ja. Men du får hänga med, Jinx. Jag kan ju inte titta på kartan hela tiden. Åh, en Ponyata. Ponyata. Ja, alltså hur mycket kvarts har du på dig, Whippet? Inte så väldigt mycket. Det är 10 i lådan. Ja, det räcker nog inte, tror jag. Jag tror det är allt vi har, va? Ja, det är det. Mm. Då ska vi titta på kartan. Kartan! Vart finns en by i närheten? Det finns ju en by någonstans, ja. Ja, det finns en typ rätt över sjön där det är ett rött hus där. Ta det. Ja. Sen behöver vi ull, det förstår du, va? Ja. Det förstår jag. Bam. Vit ull är ju inte så lätt att få tag på mycket av. Har vi någon järn här borta? Kan du ta och ulla den där maripen som springer iväg där? Jag ska ulla. Ja. Ja. Kan man, jo, man kan ju, du kan ju, det går ju att döpa Pokémon, så du kan ju döpa den till Ulla. Jag ska döpa den till Ulla. Det ska du göra. Oj. Grattis. Gratulerar, sir. Jag gjorde en whippy. Gratis. Var den kommer någonstans här i världen? Ja, även jag. Ja, även du. Även lille Jinxor. Jag springer ut med en masterboll i hotbaren, det ska jag inte göra. Nej, oh, herregud. du har inte sett en sån whippy. Nej, berätta, ge mig visa mer. Vem?
Du berättar, ge mig och visa mer. Ja, men den har jag sett. Den har jag sett. Ja, det står ett M på den, va? Ja. Ja, ja. Det gör det. Master Ball. Only for Master. Master Ball. Sa du Ass Master Ball? Ass Master Ball. Nej, det sa jag inte. Det sa du. Jag tyckte du sa jag det. Tror också det. Nej, man hör man hör det man vill. Alltså, jag vet inte om jag vill höra det faktiskt. Hans gamla nickname från skolan. Ass Master Ball. How did you know? How did you know? How you know? Nej, okej. Okay. Nej, den går det inte. Det blev det i alla fall. How do you know? Jaha. Do you know the things that you know? I don't know. I don't know, okay. I don't know, okay. Utan nu innan det blir alldeles... Ja, nu lägg av när det blir för trött. Vi behöver 4 sådana här sängar också så alla kan få en varsin sån så här i alla fall. Hill station säng. Jag vill inte klara det här för att ni håller på att avbryta mig. Ska vi inte sätta dig i hill station istället då? Jo, det kan vi göra. Men... Nej, nej. Vad gör du här? Nu flytta kan jag klippa igen. Fyra ull har han nu. Det jag tänkte säga var att Tangella är en gräspokémon. Ja, är det det? Ja. För att den håret på den är ska vara typ något, jag vet inte, det är gräs. Gräs, fast den är helt blå så det är... Visste du att Venusaur inte är en vattenpokémon? Där är den då? Gräs. Ja. Ja. Det visste jag nu när du sa det faktiskt, så visste jag det. Ja, för jag läste dina kommentarer. Jaha, okej. Okay. Jag tror det var på din video. När du försökte fånga den. Ja, jo, jag vet. Precis. Ja. Exactly, Mundo. Nu ska vi se här. Det är inte så lätt att hålla reda på alla. Alltså, det är ju så många pokémonisar alltså. Ja. Det är över 600, va? 770 tror jag då. Totalt i alla serier och allting. Ja, precis. Om man räknar ihop från alla serier och så. Ja. Inte i det här paketet. Nej, det vet jag funkar. Det vet jag. För alla, om man tittar i Pokédexen så finns inte alla där. Alla finns inte med, även fast de är i Pokédexen. Det gör de kanske inte, nej. Nej, jag ska se hur många det är. I Pokédexen är det 649. Men alla finns inte. Ah, okej. Okay. Ja. The more you know. Ja. Så att säga. The more the merrier. The more the merrier. Ja, oh, yeah. Så... Hur har du gjort här nu då? Ja, det är vet den aldrig. Ja, nu har jag slut på kvartsblock här. Ja, det är därför jag... Fan, jag har byggt in mig själv här. Håller på och river ett hus här borta. Very, very nice. Mm, alltså, nej. Kan du dra in din Mareep där du springer i vägen? Nej, jag ska ha ull ju. It's in the way, man. Ja, man måste låta den springa runt ute för att den ska få ny ull, va? Ja. Så du kan inte bara dra in den och dra ut den, som sagt då? Nej, det gick inte. Nej, det måste vara ute för att den ska det där. Så men äter den också gräs då? Vad sa du? Äter den också gräs? Nej, den är tidsig. Jag tror det är 40 sekunder eller någonting. Oj. Så växer ullen ut. Ja, det är inte mer. Nej. Det var ju ganska bra. Mycket bra. Mycket bra tid. Du, här har vi ju kvarts ju. 10 block. Oj. Ja, 10 var det bara, ja, precis. Ja, men då är vi ju hemma. Vart har vi fått tag på vit ull? Nej, det vet du vad? Det funderar jag på också eftersom de inte finns i husen. Jo, vet du vad? Vet du alla den där vita ullen som är på taket? Jag har döda får. Det har du gjort, ja. Ja, det har jag gjort. Det kommer jag på nu. Stackars får. Det, ja, de dog ihjäl. Tänk om vi hade haft alla de här reapsen nu. Ja. Vad du elak. Vi skulle ju fånga 6 stycken var egentligen. Varför det? Så kan vi kasta ut allihopa. Du menar så? Bara varenda jäkel. Jag måste gå... Vet du vad, gott folk? Jag tar en liten paus här så flyger jag tillbaka och ser om jag har någon Mareep i min lilla grej. Ja. Gör du så? Ja, jävlar. Åh, så är jag tillbaka igen. Oj, rätt in i träd här. Hej. Hej på dig. Hej. Jag hade ingen Mareep. Du, ja. Nej, okej. Mareep! Där är min Mareep. Mareep! Gör jag så här istället? Så, nu hittade jag ull här så att jag sticker bort och lagar taket. Ull! Ull! Ull, vi behöver grön ull. Har vi grön? Grön? Ja, 4. Har vi grön? 4. Det är för lite. Ja. Hur mycket grön behöver vi? Mucho. Mucho grande. Mucho grande. Jag kan hämta. Italiano.
Jag vet vart det finns. Ah, okej. Okay. Ifix. Här var det mycket Pokémons. Det enda som jag vill ha Mount! Är gula blommor. Och vad hittar jag här då? En Drowsy. Mm, de är ju förbannat trattiga alltså. Jäklar vad coolt det ser ut på kartan. På minimap. Det där jag vi har byggt. Ja, just det. Ja, det är lite fräckt. Varför ska jag inte klippa dig nu då? Ja. Klipp till en. Klipp till en bara. Nej, jag gjorde det. Utsidan av handen. Nice. Mm. Nice. Ska vi se. Då syns inte märkena, vet du. Åh, herregud. Fan, nej, jag kan du, inte har du sett så mycket på film nu igen? Oj, kolla här, en björn! Ja, en sån. Men... Ursanning, level ja, 45. Men som en... Åh, så coolt. En bokstav på, heter det. Vad var för något? Ja, just ett O biten där. Ja. Weird. De var rätt starka. Ursaring. Mm. 45. Grand Whippet. 45, nej, jag tar den. Jag tar den. Do it. Mm. Jag har en björn. Ja, det har jag. Ja. Du har en bear. En bear har jag. Ja. Nej, det har jag faktiskt inte. Jag har faktiskt ingen bear. Bam, bam, bam. Fight. Rock slide. Är du den? Ja, men du. Classic Jinx. Känner ägd. Ja, vart du ägd? Ja. Hashtag wrecked. Wrecked. Där, kolla. Kolla. Kolla här då. Mareep. En Mareep, ta den. Klipp den! Ta den! Jag fånga den! Nej, men fånga den så du kan klippa ja, den igen och igen och igen så kan du ha alla ute hela tiden. Bakom Konsum, du vet hur du är eller? Ja, ta ut med dem. För fanken. Ge men, mig den kan man, yes. Nej, det går inte. Jag tänkte man kunde fånga massor. Men det går ju bara att kasta ut 6 stycken. Ja. Jag tänkte man kunde ha dem i en hage. Men då är det grön vi behöver nu då. Ja, jag jobbar på det. Typ hur många behöver du? Typ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ja, typ 25 stycken. Ja, men det, jag har nästan. Nej. 25, 20, ja, typ säg 30. Ja, det har jag nästan. Ja, bra. Ull eller? Oj, nu laggar det till här. Nej, kaktusar är jag och jagar här. Han är ju fångat cacti. Ja. Cacti. Jagar dem. Ja, men vad fan är det som har bytat ut här nu? Det är jag för att vi skulle få lite mer sån här. Ja, men då, alltså, gosse. Då får du säga till att du byter ut så att jag fortsätter bygga som det. Gosse barn. Ja. Jag sa ju det innan. Nu har vi quartz. 32 stycken, sa jag. Ja, men... men du har bara bytt ut frontpelarna, Jinx. Ja! Ja! Det är väl snyggt? Tycker du att det är snyggt? Om du står här och kollar. Ja. Tycker du att det här är snyggt? Om du står här och kollar. Nej, men det är en annan femma. Framifrån är det fint. Jag kan komma och avgöra. Ja, jag har 28 kvar. Ja, men jag var ju hämtat typ 8 stackar kvarts. Igen? Ja, det ligger i kistan. Ja, vi har ju vanliga kvarts vi kan använda. Så ja, det men där då tar vi dem då. Det finns här pelare och kisslade också ifall man vill ha det. Det blir lite trattigt ifall vi inte har samma på alla hörn. Ja, jo. Typ. Jag fixar. Det gör det. I fix. Very nice. Very nice. Same procedure last year, James. Yeah. Same procedure as every year. Ska vi se vart. Så. Oj, nu laggar det till här. De har väl ändrat tid på den va? Ingen aning, jag har inte kollat. Jag har de ändrat? Grevinnan och bekänten. Jaha, nej, det har jag inte sett sedan jag var liten. Amen. Jag tror den är sent vid typ 4:30 eller någonting på eftermiddagen. Asså, vad dumt. Mm. Ja, lite grann. Och plankan sänds de inte alls. Vilken? Har du inte sett plankan? Nej. Nej, just den. Det har jag inte heller sett. Ja, men det har jag ju sett flera gånger. Nej. Men det är länge sedan. Den engelska. Ja. Vilken är det? Bra. Nej, det är två byggarbetare som ska bygga en planka och plankan försvinner hela tiden. Oh, Voltorb där inne. Och det är ja, typisk engelsk humor. Den försvinner hela tiden och spikar fast. Ja, de är lite trattiga alltså. Ja, lite trattiga. Voltorb, vart är Voltorben? Inne i huset. Den är inne i huset. Ja, men kanske inte ska ha gräs i på botten där inne. Nej, kanske inte. Så det spånar saker, för då kan det bli jobbigt. Oj, vad den låter. Ja, den låter faktiskt.
Ta hand om han. Gör det. Ja, gör det då. Take care of him, Jinx. Your inventory is full. Gunpowder was dropped on the ground. 3 stycken. Det är bara nice. Jag tror att hur såg du på sidan här nu? Du hade sönder väggen. Det är fint. Har vi några mera... Mycket, mycket bra. Har vi några mera wool nu, Jinx? Wool? Ja. Vi har 10 wool. Kan du ge dem mig? Ge dem mig. Ge dem mig. Där ligger kistan. Och så behöver jag den gröna där. Ja, i ugnen. Så. Sås. Med potatis. Med potatis. Har vi några ben eller någonting? Ska vi ha någon utformning runt den här? Det kan, vi måste ju ha någon, så vi måste ju runda till lite. Men det tänkte jag om vi skulle köra trä på det. Ja, men börja. Do it. Trä, vad? Plankor. Jag har huggit upp ett par stackar trä, ligger i lådan. Vad ska vi ha dem till? Men vi ska ju göra så att man inte kan gå ut från arenan. Ja, vi måste ju byta ut allt det här gräset. Vi kan inte ha gräs här. Nej, precis. Det ser ju för taskigt ut. Bort med skiten. Bort med skiten. Gone with the shit. Gammal film, eller? Gone with the shit? Ja. Oklart. Borta med vinden. Ah, borta med vinden, ja. Den gamla klassiken. Ja, precis. Ska du göra en circle här nu? Jag tänkte... En caesarsallad ska jag ge mig på här. In lite. The circle of time. Oj, det där. Ja, det, nu vet jag. Det där var inte svårt. Det där var jättefint, då. Ja. Ska vi ha trä här i, eller? Ja. Det kan vi väl ta. Plankor. Plankor, inte log så här då. Så det, vi får en outline. Det blir ju så tråkigt att hugga då. Ja, men jag kan hugga lite grann. Ja, men då så. Då kan vi ta det. Jag behöver mer ull, Jinx. Ull? Är det någonting du kan bistå med det? Ja, jag kan fixa. Hur mycket behöver du? Vit ull. Det var inte svaret på frågan. Nej, men jag behöver kolla till den gröna här. Jag behöver 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, men hade 17, 18, 19, 20 stycken. Nej, men jag kan inte klippa min ulla. Hade inte du ett golv någonstans? Det rev jag. Jaha. Jag tog med mig det. Vart ligger det då? Det la jag i lådan. Jaha, nej, men då är det använt, Jinx. Nej, men jag har inte använt det. Nej, men då är det använt. Då har jag använt upp det. Då, vilka hus är det som har det? De blåa. Har vi inte något blått hus någonstans då? Men det måste vi ha någonstans. För de... Förut när jag har varit och raidat så har jag inte tagit de byarna som har varit närmast. Bara så vi ska slippa se skiten. Ah... Du menar så... Det här blir verkligen Fia McNuff. Ja. Det blir lite Ludo av att. Vad sa du? Ludo av Ludo. Det. Ludo. Ah, okej, okej. Ja. Det originalnamnet. Ja. Vart jag lite nervös där. Ja, det ska du inte vara. Nej. Så där, undrar om det är runt nu. Zoomar in. Nej, ser man inte. Det är en massa trän här i vägen. Det är det, ja. Boop. Jag vet inte vad jag tycker om de där träna riktigt. Men vem är det som har satt ut träna här? Är det du, Softies? Nej, det är det inte. Jo, det är det. Nej, det är så fan, eller? Vad är det inte det? Jag bistod bara med saplings här då. Ja, precis. Ja. Det är ditt fel, Softies. För att jag hämtar saplings åt dig. Ja. Ja. Jag tar bort träna. Ja, jag tar nog bort dem också. Ser ut som påse... Jordnötter. En påse röv, som Whippet skulle sagt. En påse skärt. Ja. Det lät inte lika bra. Nej, det lät inte alls bra faktiskt. Ja, men det lät gjorde det i alla fall. Ja, det hörde jag. Det hörde jag. Vad ska vi fylla in på insidan här nu då? Plankor. Plankor? Ja. Planks. Planks. Det här blir coolt. Jag tror det blir asfräckt. Eller ska vi ha slabs? Så det är ett steg ner menar du? Ja, så det blir lite struktur i att. Då måste vi bygga ner... De här små husen. Ja, jag kör med... För men annars kommer det synas. Men är det så mycket då? Vi har ju kvatsen. Men kör med vanliga... heter det? Kör med vanliga så slipper det bli så trattigt. Men du kan... Vi kan göra trappor runt om. Ja, men ska vi inte kunna gå... Ja, okej. Okay. Ja, det kan vi göra ju. Ja, om du outlinar med trappor. I'll fix... Ah, så blir det lite så här struktur ändå. Ja.
Och sen, sen slabs i mitten. Slabs. Slabs. Det kan nog tänkas bli nice. Nu har jag väldigt mycket dirt på mig. Det har du, ja. Dirt. Dirt, dirt. Okay. Dirt. Slänger vi den. Boop. Så. Throw it away bara. Throw it away. Throw it. Throw it away. Frodo. Frodo Baggins. Baggins. Mr. Baggins. Fick jag någon ull ut det, eller? Av mig? Ja. Nej, jag kunde inte fixa. Men vad gör vi då? Sitter vi lite i klistret här. I smeten. Oj. Ja. In the smet, så att säga. Ja. In the smet. Du, du, du. Nice. Ja, nej. Det, ja, det gör vi. Hej. Hej. Tjena oss. Oh, hallå, hallå. Oj. Hallå, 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 hallå. Hello, men här blir vi lite... Finns det någon mitten på det här? Om skulle vi inte... har en lampa där. Varför, varför... Lampa? Ja. Vart är Watch Out for Noobs? Jag trodde de skulle komma tillbaka. De gjorde en video om det där. Det trodde jag med. Ja, det trodde jag faktiskt. Ja, det trodde jag med. Ja, ja, så blev det inte. Fel helt enkelt. Ja. Hopp. Kan det vara mitten eller det mitten? Vad är det här? Fel färg på den här. Vad? Nej, det är bara skugga. Det är skugga. Ja, för jag såg ingen skillnad. Någon av dem är... Jag tror båda är... Ja, den här är ju mer i mitten. Den är mer i mitten, va? Ja. Boop. Boop. Där skulle man kunna ställa en redstone-lampa på. Yeah. Redstone-lampa? Ja. Jag menar sån, ja. Redstone-lamp. Redstone-lamp. Är den där... Ja. Jag tror ingen är speciellt i mitten, faktiskt. Nej, det fanns ingen så här exakt mitten. Hopp. Jag funderade lite på om jag skulle ta och rejda det vita golvet i byn nära vårat hem och byta ut det mot vit block, kvartsblock istället. Ja, jo, det kan du väl göra. Eller vadå? Ja, det är lätt kul att byta ut ull mot kvarts bara för att det är ull man behöver. Ja. Har du en sax? Ja. GIF. Ja. Thank you. Har du mycket trappor kvar, Jinx? Traps. Nej, jag tillverkar precis. Vi behöver lite trappor till. Har du mycket slabs på dig? Ja, jag tror det. Mycket behöver du? Jag tänkte bara ifall jag kunde ligga göra... Ligga här. Jag gjorde några stycken. Okej. Okay. Thank you. Kan inte du någon whippet göra... Fyra lampor. Jo. Lamps. Om vi har glowstone, men det tror jag vi har. Men har vi inte lampor hemma? Till dem? Nej. Det tror jag vi har. Redstone lamps. Yeah. Nej. Jo, vi har väl raidat hus. Sitter inte de i hus? Jo. Nej. Jo då. Det är ju sea lanterns. Ja. Ja. Ah. Vet jag, du sa ju redstone lamps. Vet jag inte riktigt hur du tänkte där. Du tänkte nog inte alls, tror jag. Det är din go-to. Varför kan jag inte flytta den här? Nu står han på ett vitt block här. Går inte. Vad har hänt här då? Med som gör så här. Han står på ett vitt block här. Det är de som har förstört nu. Ja. Du bara förstör. Så. Så där, ja. Ser du vad smidigt det var att fixa vit ull? Ja, jättesmidigt. Ja. Har du trappor till det här? 12 trappor, ja. Det räcker inte. Nej, men vi fick du får flytta på det. Va? När jag pratar med den här... Vad säger du? Nej! Nej! Rattar. Ja, det sket sig. Du dödar den. Nej, den står nere i ett block nu. Ja, gött. Gött. Göttmos. Göttmos i dingle. Med räksallad. Ja, men du och din räksallad. Men det är ju gott. Ja, det är faktiskt jäkligt gott. Ja, det är det. Ja. Till PM-mos. Alltså, det här blir personalmos. Nej, potatismos. PM. Ja, men du vet, PM-mat. PM-mos och K-bullar. Jäklar, vad coolt det här blir. Det här blir så fräckt, va? Jag vet inte, vad gör du? Jaha, du var här. Ja, men... Jag kallar inte och vita! Hur många gröna sa jag nu då? 10 många. Kanske? Sa 10. Jag har ingen aning. Hur ser detta ut uppifrån här nu då? Grymt som funken, broder. Det ser man på minimappen.
ser ut som en säck med bajs. En säck okay. med bajs, oj. Det var... Nej, men det är så bra ut. Hårda ord från Jinxar. Hårda ord var det verkligen. Nej. Ja, då fixar väl jag lampor då. Stora ord. Från en liten kille. Från en stor man. Från en liten smålänning. Från en smålänning, ja. Från en smålänning. Så där. Har vi glowstone? Nu är det gult över där. Gult. Ja, det ska vi ha. Oh, jag har inget mer gult. Ja, har du några blommor då? Här är en blomma. Blomchen. Ha den. Ta en blomma. Blommen. Ich bin ein Luftballon. Oh, en blomma till. Bam. Jag ser en blomma. Ge mig alla gula. Nej, det var ingenting. Jag har de här. Never mind then. I found them all. Det ser lite dåligt ut med glowstone, ja. Gör det? Jag hittar en. Nej, vi ska vara med. Ska. Jag hittar en glowstone och 16 dust. Ja, men gör glowstones då? Här bakom. Men jag har inget att göra av. Men dust? Ja, men det räcker inte. Du behöver bara 4 för att göra en glowstone. Ja, men jag vill ha 8 lampor. Ja. 8 lampor? Ja, visst. Jag hittar ett tillställe. Jag hoppar in i Nedur. Men där det står... Jaha, du menar uppe på toppen också. Nej! Han skriker. Ja, det gör han. Du menar det som jag har satt en fackla under, eller? Jag vet inte vart du har satt en fackla under. Nej. Nej, det vet inte jag. Nej, det vet du faktiskt inte. Alltså, nej, jag kommer. Så, vi behöver några ullisar till. Är du från hår, eller? Från vadå? Hör. Från hår. Alltså, hår! 1, 2, 3, 4. Vi behöver 5 stycken gula ull till. Här, två blommor. Ja, fast 5 stycken gula ull. Ullisar! Varför ligger det böcker här inne där på golvet? Nej, det är en bra fråga som jag inte kan svara på. Det kan du säkert. Kolla vilken fin... Vilken fin tratt. Sorua. En vad? Sorua heter den. Och Sorua. Sorua. Vad är det för något? Oh, en varg! En varg? Varg? Ja, det är en person. Jag vet inte riktigt den. Det är någon person. Det var en person. Varg har jag inte sett om. Det här såg ju gråaktig ut nämligen. Det gjorde den, ja. Jajamän. Det var den alltså inte. Nej. Nej. Vi behöver en blå stad till. Okej. Out you go. Där har vi ett blått hus. I byn precis jämte oss, menar du? Nej. Var någonstans då? Här borta. Åt det här hållet. Då behöver jag lite mer clay med mig. Nej. Ska vi sova bort detta, eller? Jag är i nätter. Kom här, Whippet. Jajamän. Kommer och lägga mig. Du mig hittar hemma. Kom och lägg dig hos så. Mig. Very, very nice. Hittar jag hem nu? Ja, det gör jag. Ja då. Ja, och jag tar 12 nu. Ja, det gör jag. Come on! Flyg fortare, drake! Fortare! Så mycket ull! Har vi ull nu? Ja, jag håller på att rejda ett hus här. Nice. Ja då. Drowsy. Hate you. Okej. Okay. Oj, vad arg. Såg du den bilden jag la på Twitter häromdagen? Med drowsies. Drowsierna? Ja. Den med 5 drowsies på samma bild. Det är skitvanligt nu för tiden, tycker jag. Alltså, det är så mycket drowsies i Strömstad. Precis utanför en restaurang som heter Park. Precis snett utanför den ner mot havet så är det en sån drowsy nest. Mm-hmm. Så att det är dit du går när du ska farma. Nej, men jag har haft tanken har slagit mig. Eftersom drowsies är väldigt, väldigt lätt att få. De hoppar nästan aldrig ur bollen. Jag menar, jag för får... mig är det tvärtom. Är det så? Ja, jag har jätteproblem med att fånga drowsies. Jag har bara ur en 15-20 gånger och sen smiter de på slutet. Alltså de här level 6-700 drowsies med 6-700 CP, de får jag typ på första gången med röd boll varenda gång typ. Och tvärtom för mig. Ja, det är lite märkligt faktiskt. Ja, det är ju lite konstigt. Ja, det här är så coolt. Den här arenan börjar bli fräck alltså. Jag läser en sån update-kommentar på Pokémon Go.
jag vet inte om det var på Play Store eller App Store. Men då skrev de I don't give a fuck about your updates. Just fix the drowsies. Oh, ja, men de är ju lite överdrivna. Ja, det är skitjobbiga. Det är lite för mycket av dem. Ja. Det är lite för mycket av dem och alltså... Det är inte en kul. Det, man får, det blir liksom det är ingenting man kan evolva till något roligt, så de är ju egentligen bara... De är bara i vägen. Ja, de är egentligen bara i vägen. Ja. Jag har evolvat så många Hypnos och så kom jag till Linköping häromdagen. Ja, det var någon vecka sedan. Och de bara, det spånar en hypte här borta, Whippet! Det spånar en hypte här! Tog den! Jag bara, jag tackar ödmjukast, men... Men jag vill inte ha den! Men jag tycker inte om dem längre. De är överallt! Nu hittar jag fan inte hem heller. Nu hittar jag inte bort där. Nej, alltså... Jag förstår om de är ovanliga på ställen, men jag tycker de är överallt, alltså. Ja. Det är like overdriven, så att säga. Overdriven, over, ja. Lite, det är lite bit overkilled. Det heter så. Overdriven, ja. Ja, ja. Oh, ja. Det vet vi alla. Alla det som vet kan, vi alla. Alla som kan engelska. Ja. English. Elevated, ja. Elevated. Det är lite bit elevated. Överdriven. Ja. Vad är det här nu då? Vadå, ja, men jag ska in och byta golvet där inne. Okay. Så det inte är gräs. Jag kan sätta dit lite quartz. Ja, det kan du göra. För att så slipper vi spåns där inne. Jajamän. Om det nu hjälper. Ja, det vet jag inte. Nej, men det, vi kan ju prova. Jajamän. Nu hade jag gärna haft lite natt här, faktiskt. Ja, så. Ja, du vill se om det lyser bra. Ska vi ha dem där nere? Ja, de blir ju samma höjd ju. Ja. Mm. Och sen var det så mörkt här i mitten, såg jag förut, så att jag drog dit dem där. Jag gjorde det rätt. Very, very nice. Ja, gjorde jag. Ja, men jag tror jag vill ha ett så här istället också. Jag tror om dig. Jigs! Ja, Jigs voice crackar. Varför har jag en jättebra pilbåge på mig för? Ja, var fått den ifrån? Ja, men det var ju för fan... Ja, just det. Det är dragon. Dragon. Andra gången jag har fått det som svar idag. Ja. Du är lite glömsks. Ja, lite kanske. A little bit glömsk. A little bit of glömsk. Oj. A little bit of do. Så där. Det här facklan, ska den vara där? Kan ta bort den. Ja, det tycker jag. Vi kan... Det här blir jättebra ju. Jag kan hämta glowstone, kan vi peta in. Jings, vi har tillbaka några av kycklingarna. Kycklingarna? De är slängde till dig. Du kan få här. Ja, slut på bat. Ja, men putt ut det då. Slut på bat. Slut på mörkerna. Jag hämtar glowstone som vi kan sätta där. Gör det. Vart jag nu laddade om någonstans. Ja. Au! Ah, det är bra skett. Snyggt, du. Var ju bra att vi gjorde det där huset så vi kan ha ordning på alla grejerna. Det var ju skönt att få. Bra att vi har lagt ner allting i sorteringshuset där. Ja, det var riktigt, riktigt nice faktiskt. Är det kväll? Nej, det var mitt på dagen. Ja, vi orkar inte vänta. Men, vi kan ta en annan video. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp för en klar arena. Glöm heller inte att kommentera, prenumerera och kika in tröttarnas kanaler. Absolut. Länkar finns i beskrivningen. Ha det gott nu! Hej då! Hallå, hallå.